Vart går du ut någonstans?
Facebook och på YouTube. På Kärtas? Ja, på Kärtas Facebook och på... Så, ska vi se hur bilden ser ut. Bandledaren, var ska han sitta? Han ska komma in till en kej. Fördröjningen. Som påstår. Oj! Snabbare va? Nu ska jag stänga ljudet här. Jag tycker om pannkaka. Stefan har köpt den här Hugo Boss pannkaks deo. Fan, lite pannkaka. Ja, det är bra. Ursäkta att vi är lite sen, men jag kom inte ifrån så tidigt. Och så hade jag ingen bensin i bilen. Jo, det hade jag aldrig lite bensin. Erik, kollar du bilden så det funkar? Ja. Men nu är vi här. Det ser ut som en sån här utpressningsvideo. Mm. Ja, utpressningsvideo, det kan ju säga att min och mångos variant av era biografier på Örebro taket. Ja, det är den sämsta versionen någonsin som har gjorts av Lilla Björn Lilla Tiger. För vi började, tror jag, gick i rak takt och sen gick vi ut i shuffle efter halva. Vi började i shuffle. Vi andra började i rak takt. Och sen blev det en sån mishmash. Ja, det var lite så här. Creedence Clearwater. Ja, men Creedence har ju en låt som också. Trummen så kör vi rakt och resten bara kör i shuffle. Jag håller lite där med munnen för att du ska höra. Ja. Ja, jag Erik! Säger ju inte så mycket. Har du något ljud där inne? Vi måste liksom... Hej allihopa ni som tittar. Ja, ja, ja. Det hörs ut, eller? Ja, jag tror det är något man gör med gatasvillen. Ser du ut i bilden då? Syns alla? Ja, ni syns. Ja! Kan man meddela frugorna? Jag måste skicka till sig professionella. Vi är på Facebook, vi är på Facebook. Titta! Jag är på i OBS-skärmen. Ja. Jag syns på TV. OBS-skärm? Ja, så här, man var på OBS-stor. Jag tar mig med Per Granberg här också. Måste man kunna dela? Ja, men då kanske det funkar. Jag är lite mixtativ här. Jag kan gå in på lite andra sajter. Ja, hallå! Så! Är ni redo? Du kanske inte presenterar, bara jag presenterar dig. Jag tror folk känner igen oss kanske, eftersom vi har våra kanaler. Ja, men jag har ju fått den stora äran att göra lite så här. Försök, vad sa du när du ringde? Var den vuxna i rummet? Ja. Ja. Annars, du ser hur det blir så fort vi får styra. Det är chatter, det är knatte, chatte och så loggbil. Och latte. Nej, men det är i alla fall, det är svinkul att sitta här på Öger i Köping tillsammans med Karate 77. Ja. Och vi ska liksom fira lite boxsläpp, är väl tanken. Ja, det är ju det ändå. Mm, exakt. Men det är en sån klassisk sportfråga till er. Hur känns det nu då, när den liksom är klar, Per? Klar har du varit länge. Det beror ju på hur man ser mig klar. Nej, men det kändes ju underbart när skivorna faktiskt dök upp här i fysisk form här i slutet på förra veckan. Den sista skivan har ju... De två första skivorna var inte så mycket problem med. Skuld kom ju tid och vi började ju turnera. Och sen så var det ju Verdandis som kom i tid. Fast det blev inte så mycket turné, för då var det ju liksom nerstängt alltihopa. Och sen ska vi beställa urd och då var det liksom, men det tar längre tid än att föda barn. Så det tog ju typ, vet du, 9 månader. Flodhäst. Direktigt. Ja, alltså hela projektet var, hade ju tidsramar. Det skulle vara 8 månader precis. Det var 8 låtar på varje skiva, 8 månader med varje skiva, och det var ju genomtänkt allting, så det blev ju lite packat. Och vi skulle göra typ 8 spelningar efter varje platta. Och vi skulle på varje spelning skulle vi börja med de här 8 låtarna och sen köra gammalt material. Så det fanns en genomtänkt sådär strategi. Mm. Hur gick det då? Och det gick ju faktiskt ett tag då, ända tills det blev nedstängt då. Men vi hann ju en spelning. Nej, vi hann ju 8 spelningar efter första platta. Men 6. 6 spelningar efter första plattan. Och sen när andra plattan kom så gjorde vi en sån spelning fast då streamad. Och då körde vi en sån där med de 8 låtarna från den andra plattan. Mm. Och sen så har det liksom bara runnit ut. Så. Mm.
Så det känns ju, en del av det känns ju lite passé för oss naturligtvis. Ja. Samtidigt som det är några låtar som på bonusskivan har man inte hört på jättelänge, så är det roligt att bara lyssna på dem själv när de väl kommer. Ja. Om vi rullar tillbaks lite, för att det här var ju då 2020 de här två första släpptes. Mm. Men ni måste ju hålla på med musiken en stund innan. Där kom liksom idén till det här. Idén, vi spelade ju på Tompa Ekens pensionsfest uppe i Stockholm. Och då hade vi spelat, jag vet inte hur många spel vi hade gjort efter den plattan som vi hade släppt innan. Men det var mycket, 25-30 spelningar kanske. Och då, vad ska vi göra nu? Vi kan ju inte fortsätta spela på Inget är för evigt, så har det alltid varit plattan liksom. Så att vi måste göra någonting annat. Och då var, det var väl då vi började prata om det här. Var inte så? Jo, och jag vet att det var ju din idé här med tre skivor. Och istället då, när vi satt där och hade ett bandmöte, det har vi inte så ofta, men då hade vi ett bandmöte på en restaurang. Och så sen, jag har en idé, tre skivor. Och det, jaha, det lät ju väldigt. Men det var, idén var från början en skiva, åtta låtar, en turné på åtta spelningar. Så att man spelar alla nya låtar. Och det var liksom, men innan vi hade haft det bandmötet så, tendensen att det sväller i det här huvudet. Så att, och det, men sen, då tar det inte stopp här. Så. Och sen när du väl hade planterat det, då börjar vi också tänka de banorna och så börjar vi liksom snacka om det här och så kan man göra så och så kan man göra så. Mm. Och, man ska ju veta att i bland annat det där huvudet så finns det jättemånga projekt som inte blir av också, men som ligger kanske, ja, någon gång, man vet inte. Mm. Så det dyker upp även projekt som inte riktigt ros i land också. Och det här var väl på helgen. Och så gick det en vecka och en helg till. Och så gick det två dagar och sen får jag min andra hjärnblödning. Så därefter, i någon slags rehabiliteringsfas efter den andra hjärnblödning, då bokade vi en första sessionen. Och då var väl, det fanns en idé om att vi inte skulle spela i, alltså vi skulle göra ett proddrep. Jag vet inte vem som kom med den. Men jag tror att det kan Teo varit med på och var pappa till den idén. Eller så växte den bara fram att vi åker iväg och så hittar vi plats där ingen når oss. Och så spelar vi en hel helg och så har vi med oss en massa låter i er. Och så spelar vi in dem i där och tar med dem och så tar vi in dem i studion. Och det var det knasigaste stället jag har varit i hela mitt liv. Där vi skulle vara då. Vi åkte dit på fredagen och skulle vara där. Och bara spela och åka hem på söndagen. Efter vi hade spelat på söndagen. Då var det nämligen så att det var ett hus som var i ett annat hus. Och nu känner ju en del till det här stället. Men för min del var det bara ett fantastiskt ställe. Och så låg det vid en sjö. Mitt i skogen, ett hus. Inne till huset, ett till hus. Mm. Och in ja. I det huset. Ja, det var det. Ja, det var det. Det hette flickorna bättre. Ja, vi gör så där. Och det hette väl Riddarhyttan, kan det heta så? Ja, det heter Riddarhyttan. Riddarhyttan. Ja, och det var, ja. Vi kan skicka runt den micken också. Det var fantastiskt ställe som inspirerade oss, och vi, då var ju Erik som sitter borta och gömmer sig där borta, var ju med då också, och Tejo, och så var det vi tre då. Och där hade vi ju idéer som vi hade plockat med dit. Men där jobbade vi fram och arrangerade låtarna. Ja. Och spelade in dem. En tror att vi hade 20 idéer och kom därifrån med 19 demosar. Mm. Och det allra bästa blev inte någonting av. Nej, en del Kjurbörr-texter, en del färdiga texter också. Mm. Så. Mm. Liksom kom du på idén? Alltså, det är ju tre skivor med tre namn. Skuld, Vilandi och Urd. Det är väl de tre ödesgudarna? Ja, och det var sådär. Ska vi göra tre plattor så måste vi hitta på någon form av tre enighet. Och vi är inte kristna, kan vi inte påstå. Inte allt för mycket i alla fall. Och så började man leta efter de här tre symbolerna på någonting. Och då var ju liksom ödesnornerna var ju rätt balla. För de går ju inte påverka. De är ju liksom där och ja, styr folks öde. Mm. Och så var det, vi hade lite prat om det här med att vi använder
asatro, mytologi och så vidare, att det kan bli kopplingar till högerextremistiska band. Och så har vi väl ingen som tror 2020 att Karat har fått en puck i huvud och blivit nazister, utan men det var, vi hade en del idéer runt omkring det, att vi, ifall vi skulle döpa dem eller inte döpa dem till. Och sen är det lite så, det, de har ju lite innebörd alla tre och sådär. Ja, vad är det, de är nu ett... Skull betyder skada, som hänt ska hända, och dan det heter varat, det som har hänt, och ull betyder väl ödet, tror jag, ifall jag kommer ihåg det rätt. Nu kommer säkert Facebook överflödas med saker, med fakta, att vi har fakta fel. Det är inte första gången Karte har varit ute och cyklat när det gäller fakta. Vi ska googla det här medan vi sitter här kanske. Sen får vi trycka om allting. Ja. Ja. Jobba lite bättre med Nicke. Ja, nej, men vi kan prata oss här. Ja. Du kan också se om du fångar upp några live-kommentarer sen också. Det är helt okej att ställa live-frågor. Ja. Ja. Då antar jag att texterna liksom handlar om det, eller? På var och en av skivorna, eller har du blandat? Nej, vi har gjort temaplattor, och det är det tråkigaste som finns. Så jag vill inte göra det mer. Så att, nej, vi gjorde ju en musikal eller en gång i tiden, och man blir så förbannat bunden i textskrivandet. Så att, det finns egentligen ingen röd tråd, utan vi tänkte att vi skulle göra tre bra plattor. Mm. Och där får väl folk bedöma om vi har gjort det eller inte. Men. Ja. Jag tycker ändå att det finns i texterna, så tycker jag det finns någon form av eller, filosofi och betraktelser och sådär, ändå som knyter ihop låtarna så. Sen när vi hade ju skrivit många låtar då, men sen hade vi en till viktig sittning, och det var efter den andra skivan. Då hade vi inte fullt av låtar till den tredje skivan, och då hade vi en sommar, vi satt här och det var väl 30 grader just i den här lokalen eller här intill. Och vi hade bara liksom början på lite till låtar, ett gäng låtar. Och då satt vi och svettades och tänkte, här kommer inte bli någonting. Men vi arrangerade och skapade. Det var, tycker jag, den mest kreativa sittning vi haft i det här bandet. Tycker jag det kändes som. Alltså det var, och då åkte vi inte iväg då. Så där, utan då satt vi här då. Jag skulle till och med påstå att andra plattan inte ens var klar. För en av låtarna är på andra skivan, är från den sessionen. Så att det måste vara mellan första och andra. Mm. Eller hur? Ja, men, efter vi ja, men jag tror att vi faller även från den sessionen, är det inte så? Mm. Janna ser ut som ett frågetecken. Jag lägger gitarrer, sen glömmer jag. Vi faller, visst är det från den sessionen? Jag var ju inte med då. Nej. Jag skulle fråga bara om jag har varit med då. Ja. När den gjordes, och då är svaret, det vet jag inte. Nej. Jag tror att vi faller kom lite mitt emellan där och spelades in på ett annat sätt. Så det var bara en sån här extra låt som kom. Det var ju i mitt minne. Men så kan det vara. Samma. Så kan det vara. Det här leder mig lite in på hur det har funkat i det här bandet med liksom den här kreativa processen. Sen ni två kom med. Har det funkat? Alltså kreativa motorn är ju absolut Per, och har väl nog varit så. Sen har vi, jag tror att vi har ju mycket bollat saker och tillsammans sådär. Och sen när vi då har haft de här sittningarna, då tillför ju vi andra musiker både med arrangemang och kanske till att förändra låtarna en del och så. Så att ja, jag tycker att det har funkat, att man känner sig delaktig, och det har också varit ett av Pers projekt lite, att vi ska bli delaktiga, att alla ska vara delaktiga. Det tror jag Per har nog tänkt så medvetet, för vi tror jag kände oss att vi kom in lite som musiker, jag och Jan, och så när vi började Karta, och sen så har Per, nej men vi ska vara ett band, vi ska alla, och det blir ju roligare att spela när man känner sig delaktig. Så. Nej, men alltså, jag har ju gjort en soloplatta, och kanske jag har mer soloplattor, och då blir det ju jag som gör allt,
och jag som har sista ordet i alltihopa. Men så länge vi ett band åker runt som ett band, så det, jag tycker det är väldigt viktigt att det finns en slags banddemokrati och att alla ska känna sig delaktiga i en process. Och också, det är ju alla, det är inte säkert att alla har ork att göra just då, men vi har ju lite olika ingångar i det hela. Jag lever ju väldigt mycket i låtarna hela tiden. Stefan tror jag också lever väldigt mycket i låtarna. Janne kommer in i ett senare stadie och tillför väldigt mycket kryddning till andra. Ja, alltså jag spelar ju då gitarr i det här bandet och jag känner väl ganska att jag får ganska stora frihet. Ja, men det är en del tråkslingor som Per har skrivit som jag... Nej, men, så, nej, men de är bra så här. Men sen, som man säger, krydda med gitarr. Ja, och sen är det inte alltid du kommer ihåg vad du har spelat, så det är liksom så här... Kommer en ny grej så har jag spelat in och så bara, ja men du, ja, det här det gjorde du på liksom när vi hade den här sessionen, nu får du fan lägga tillbaka det. Du har för det är så jävla bra. Några grejer som du har påmint mig som att, ja men fan du spelar ju så här, så, ja just det, fan vad det är, har du någon demo? Så här, kommer någon halvrasslig demo? Ja just fan, jag lever ju sådär. Ja men och Janne, annars hittar jag på ganska mycket. Ja men Janne har ju liksom en... väldigt bra feeling för att lägga liksom sista, det här som sticker ut emellanåt och en hel del hookar och såna saker. Så att, det är roligt. Och det är för vi har lite, Stefan är mycket mer inne, Mongo är mycket mer inne på körstämmer och såna saker. Och det är ju du som har gjort i stort sett alla stämmer på den här plattan. Inte sjungit, men arrangerat det. Så att, så vi har lite olika lite olika Stefan ingångar. Är lite som Orfe i Drängar. Det är väldigt mastiga refrängkör ibland. Det är roligt. Då kommer vi in på Tommy här. Ja. Den nykomlingen i bandet på något sätt. Jajamän. Ta mikrofonen. Vi tar den. hur lyckades de kidnappa dig? Ja, hur var det egentligen? Nej, men jag såg att de behövde trummis till några gig först. Då var jag lite sen, va? Var det inte så? En dag sen. Var en dag sen? Någon annan som hade tackat ja till jobbet. Ja, det var fast. Alltså, jag var en dag sen. Men sen behövde de ju permanent. Så då hörde jag mig igen, bara. Och jag och Per kände varandra sen förr. Ja, för... De som inte känner igen dig, var kommer du från tidigare? Vad har du gjort tidigare? Spelar med ett band som heter Surredge ett tag. Jag har varit sångare i ett band som heter Pasted ett tag. Ja, det är lite det jag har gjort. Du bara sångare i Pasted? Jag har spelat trummor ett tag också, gjorde jag. Jag tror du gjorde både och. Ja, spelar jag andra både. Saker med bas eller? Ja, någon gång. Han är jävligt musikalisk den här killen och svinduktig. Han är grym. Men hur är det att knata in i ett band med tre såna här veteraner då? Det är stort. Det är stort, det är stort, det är det. Nej, men det är jätteskoj. Från första början liksom. Mm. Är det verkligen. Lite så här, pojkdröm. Mm. Är det. Man ska alltid ta med någon som drar ner medelåldern också. Ja, eller hur? Ett par år. Ja, vi går inte under 50 i alla fall. För jävligt. Man kan ju säga så här att när det gäller det här projektet så har det faktiskt två bandmedlemmar försvunnit under det här projektet. Så det har varit kostbart kan man väl säga också. Men det har ju drabbat oss naturligtvis också. Sen tycker jag ju att vi har ju kunnat vara vänner. Det har ju inte så att vi blir ovänner och sånt där. Och som Erik hoppade av som orgelmänniska så har han ju hoppat in lite som trummis sen då. Det var ju han som snodde de här låtarna och så. Eller de här spelningarna. Så att vi är ju ändå nära varandra, även folk som har spelat tidigare i det här bandet. Så att de flesta. Ja, det var ju meningen att Theo skulle vara här idag, men han är ute och jobbar. Och han har ju faktiskt fixat tekniken så att den heter spelare och huvudtaget blir bild idag så är det Theos förtjänst. Han sitter i någon hotell i Kramfors och jag vet inte var han är. Ja, men han sa att han skulle göra det. Nej, men det kanske kommer. Är du inne på både Facebook och YouTube? Ja, YouTube måste jag uppdatera lite då. Men jag kikar in. Det får mig att fundera lite. Alltså, du är ny i bandet. Så liksom, så här ändå.
Men ni tre här. Ja. När träffade ni varandra första gången? Kommer ni ihåg det? Du. Jag och Stefan. Jag vet inte om Stefan kommer ihåg det, men jag bokade faktiskt Stefan på ett gig när han spelade ett band som heter Trekant här till Köping. Och jag tror inte ens han fick spela, för jag tror att sånganläggningen gick sönder innan de skulle spela, så att, kan det ha varit så faktiskt. Nej, jag tror vi spelade, men annars minns jag helt. Det var en väldigt kaotisk spelning. Och det här var kanske 1981 eller något sånt där som du var. Så att då träffade vi varandra. Men då vi verkligen lärde känna varandra, det var när Kärta och Köttgröten var på en gemensam turné 1993. Och då åkte vi runt och spelade varje dag i 14 dagar eller vad det nu var. Och då lärde vi, nej det var inte riktigt kanske 14 dagar, men något sånt där. Och då lärde vi känna varandra väldigt bra och hade väldigt roligt och uppskattade den. Ja, det var nya kompisar sådär. Och sen har vi då spelat som band ihop och var med i ja, massor med olika sammanhang ihop. Så. Mm. Ja, precis. Och det, jag kommer så väl ihåg att vi visste inte riktigt vad ni hette i Kärta. Kärta var ju ett punkband för Köping. Fan, är det, med? Det är någon som heter John, någon som heter Per. Vem är det som är vem? Per tror jag är trummisen. Så vi var lite, så vi satt och, nej vänta, vi fick kolla lite skivor och grejer när vi var, det var innan vi var på väg till Köping för att starta turnén. Så vi satt och övade på vem som var vem där, kommer ihåg. Men sen, Alvesta, Teo. Ja, Alvesta är Teo. Ja. Hej Teo. Ja, hej Teo. Ja. Gubbe kan du vara. Så att, nej, men sen lärde vi känna varandra ganska bra. Sen har, alltså, vi, sen har vi spelat att ihop i massa gånger. Ja, olika. Det var så enkelt att turnera med de här farbröderna. Eller då, vi var ju inte farbröder någon av oss. Men Stefan har ju varit med, väldigt många har varit med sedan liksom punkens start i Sverige. Och, han är en legend. Och Guldars var ju med i, var innan Guldars stod. Guldars också legend. Va? Han är ju en legend. Han var med och spelade med omslaget på liveplattan till Kosemba och sådana saker. Så för oss så var ju, alltså vi känner ju till de här. Janne däremot träffade nog första gången vi spelade. Det var nog 93. 93. Vi kan ha spelat ihop någon gång innan. Men, jag vet men inte, där. Vi gjorde några spelningar innan 93. Mm. När vi spelade på Lilla Marquee och sådana saker med. Men jag vet inte om du var med då. Mm, jo, det var jag nog. Mm. Så att, men ändå, vi växte lite ihop. Ja, så, ja vi har varit sen kompisar. Sen har vi gjort jättemånga spelare tillsammans. Alltså banden och sen. Sen blev det naturligt när vi behövde en gitarrist. Att, ja, men Janne är ju skit. Duktig. Vi frågade honom. Och det var i samband med att Gulla gick bort. Så att vi i Köttgrottorna var lite på paus. Och så fick jag ett samtal av Per. Du kanske fattar varför jag ringer, sa han. Nej. Ja, vi har 30 spelningar inbokade här och vi har ingen gitarrist, sa han. Sa jag 30? Jag kanske inte sa det. Vi har några spelningar. Det kanske var hösten, 15. Skitsamma. Så jag var tvungen att ta lite samtal med min fru där. Bra, man kan ju åka på turné, va? Kör så. Sen var det lite spelningar till och så var det. Ja. Ja, och sen blev under den turnén så fick du frågan ifall du ville bli fast. Ja. Mm, och sen så gjorde vi en turné utan dig direkt efteråt. Va? Fast du var fast. Vi gjorde en turné utan dig sen. För att vi spelade akustiskt då. Ja, och då är ni ute och spelade Köttgrottorna och sånt. Ja, precis. Och sen slutade Söderlund spela bas och då var ju frågan, många har ju varit med och körat på jättemånga Kärta-plattor genom tiden. Så att, och vi spelade tillsammans i Krympling, så då han kan ju inte vara ute och spela, för Janne är ute och spela med oss i alla fall. Då kan ju inte Köttgrottorna vara ute, så att, då full frågan på. Det var praktiskt. Ja, ja, och bilen skulle ju ändå komma hit till rep eller ja, något. Ja, så att, ja, men på den vägen var det. Ja, jag har inget mer tillägga. Det var precis så. Jag tänkte just nämna just Krymplings. Där hade ju vi jobbat och varit ute och turnerat, jag och Per. Och så. Ska vi spela någon musik? Jag tror inte vi har förberett oss riktigt. Nej. Än. För någon bör springa runt och hämta en akustisk gitarr. Då, men vi kan väl fortsätta prata lite, så ska någon göra det snart. Ja. Min gura ligger i lådan där nere. Frunchen, så att. Så får Janne spela. Och får Janne fundera på vilken låt ska spela. Nej, jag ska inte spela det. Uh-huh.
Men nu är ni liksom i samma band. Hur påverkar ni varandra musikaliskt? Väldigt mycket ska jag säga. Att alla delar ett band till för någonting, och alla sättningar av Kata genom åren, eller det gäller ju alla band, man märker vem som, alltså att det är någon annan som gör saker. Även ifall det finns någon slags själ kvar så blir det lite annorlunda. Ja, det är som ett hockeylag eller en teateruppsätt eller vad som helst. Mm. Byter man medlemmar så vrider man om skeppet lite. Så är det naturligtvis. Jag tror att det största man skulle kunna säga som skiljer sig väldigt mycket, det är ju vad som händer i turnébussen, för det är väldigt olika beroende på vem som är med. Och det är ju ändå där man umgås på något sätt mest. Och nu är det väldigt mycket frågesporter och det. Ja, sen skulle jag säga att när Tommy berättade här att han hade spelat lite Sir Edge och allt det, så ska man veta att han har nog spelat minst lika mycket som oss, om inte mer, de sista åren. För han har varit i Finland och bott där och spelat, vad jag fick för mig, att han hade spelat 300 spelningar på ett år eller vad det var. Och det är ju mycket, mycket mer än vad vi spelar på ett år, va? 10 gånger så mycket. Så att han har ju enorm erfarenhet. Och det vi jobbar med just nu är ju också att han ska lägga på mer och mer körer, så att han kan sjunga mer, med, för han är ju en bra sångare också. Mm. Så det är någonting som vi jobbar på nu. Så att det ska bli ännu mer så här körpaket och, som vi redan har. Jag tänkte på en annan sak som vi inte nämnde när det gäller de här tre skivorna, och som gör att de liksom sitter ihop. För nu tycker jag orgen är ganska viktig i de här tre skivorna. För även om inte Erik har varit med på varje i bandet, så har han även varit med och lagt orgel på alla tre skivorna. Orgen har varit ganska viktig, men plus vad vi också har gjort, det är att vi har använt lite andra instrument och hyrt in lite musiker, både blåsmusiker är det på en skiva, och så är det cello på en av skivorna, så att de har lite olika, men det har tillfört andra musiker utifrån när vi har gjort det sista liksom. Mm. Kryddat det med lite sånt, och det har ju påverkat hela soundet i de här tre skivorna. Att det finns en hel del, det är inte bara gitarr, bas, trummor som är grunden, utan det är verkligen andra instrument. Ja, det måste jag ju säga när jag lyssnar på dem, nu har jag ju sträcklyssnat på alla tre skivorna. Mm. Bara för att liksom verkligen komma in the mood för det här liksom. Det fanns en idé att ta med in en extern producent eller använda pengar att betala externa musiker, och vi valde det sista då. Så första på skuld, där har vi väldigt mycket cello. På Verdandi har vi väldigt mycket saxofon istället, och på den sista Urd, där har vi trumpet på väldigt många låtar. Och det är ju någonting som faktiskt skiner igenom i soundet rätt mycket så. Sen har vi faktiskt cello på någon låt på Urd också, men det är för att Anna Dager som spelar cello är en sån fantastisk celloist. Ja, du hade det. Sen den här då, bonusskivan, då blir det lite blandning. Ja. Faktiskt, jag kommer inte ens ihåg den lätt. Det var ju så, vi gjorde ju då, det blev 28 låtar sammanlagt, och 24 hamnade på plattan. Och så finns en remix som gjorde av David Giese från Big Fish, som låter väldigt, väldigt långt ifrån Karata Sound. Det är, jag vet inte vad det är för genre, men det är någon techno. David Giese-genre. Ja, men David, det är lite Big Fish-ish. Väldigt mycket syntetiska trummor och väldigt hårt. Han fick välja vilken låt han ville göra då från första plattan. Tyckte han den var bra. Och sen så finns det en gammal låt som vi släppte som singel, som egentligen är en sololåt som kom med där också. Mm. Som släpptes faktiskt innan boxprojektet. Men det finns 8 låtar på den bonusplattan också. Mm. Ska vi ta och visa boxen när vi ändå pratar om den? Jajamensan. Ja, den är ju lite beryktad då, som sagt. Så att det vore kul om folk komma. Vore kul om folk fixerar med det också. Ja. Ja, vi kan börja med sig själv. Idén är ju att ifall man gör en platta som heter Ödesboxen, så får man väl skylla sig själv. Och sen skriver då
Mongo en text som heter Smittan dessutom. Och lägger på första plattan. Som går, det är en smitta som sprids över våran jord. Och det var innan ens pandemin var påtänkt. Och det är lite som att be om att få en pandemi på något sätt. Ja, nu handlar ju den, det är ju, den handlar ju egentligen om högerpopulismen som sprids som en smitta. Men ja, det är faktiskt lite lustigt. Mm. Ja. Så att när vi spelar sista spelningen och spelar just smittan så tänker man stå inte så jävla nära varandra. Den är ju där. Ja. Där har vi skuld. Den första. Mm. Alla de här ska ligga här så att det står här. Om det inte syns så står det karta 77, ödesboxen. Och så står de här tre namnen, Urd, skuld och Verdandi här då. Och där är den ena, den är röd. Eller, vi behöver inte säga färg kanske. Det är färg tv. Det står också post på lådan. Alla har nylonstrumporna på sina tv-apparater kanske som ni ser. Här har vi då Verdandi. Det går att skriva Verdandi utan det där bildestrecket, men man får göra så här också. Även om jag var emot det, kan jag säga. Jag var emot det hela tiden. Det låter som 8 timmar i en turné. Ja. Är det från Trondheim den kommer? Men å andra sidan så var det inte du som gjorde omslaget. Så ni... Här har vi då Urd. Så att det är ju, det är lite roligt, det är väl kaffekonst här också, med lite uppblandat med lite målarkonst. Det är Per Granberg, han sitter här som en konstnär. Jag tror ibland tänker att han egentligen ritar sig själv alltid. Det brukar vara så att konstnär egentligen bara är själv. Porträtt hela tiden, det kan man ju ana här. Om man vill tolka det så. Ja, och sen finns det då en skiva här. Och den här ska då ligga i den här. Och det är bonusplattan. Nej, det kan vi tyvärr inte avslöja. Eller kan vi det? Nej, det är... Och det är ju då så här att för att få den här lilla bonusplattan måste man faktiskt köpa boxen, så det är lite boxen med Urd. Jag tror inte boxen går att köpa bara med bonusplattan. Ja, men går att köpa två. Är den där? Aha, ja, okej. Okay. Nej. Det är ju elakt. Tom box kan man köpa. Ja. Men det här med omslagen, berätta lite. Hur har du gjort dem och vad? Det är som Stefan säger, det är kaffekonst. Jag börjar med att hälla kaffe på duken och sen så tar den iväg någonstans. Jag har målat så i 5-6 år och målat rätt mycket. Nu måste jag säga att jag har målat väldigt lite på slutet, men det kommer att gå i lite perioder. Så. Ja, du är väldigt snygga. Tack. Jag blev ju då instängd under pandemin. Jag satt ju i karantän i 3,5 vecka och då blev det väldigt mycket tal i år. Här uppe faktiskt, den här lägenheten. Jaha, vill ni spela något? Ja, vilken låt har du valt då? Jag har inte valt det. Jag har lyssnat på det här fascinerande talet. Säg någon bra, säg någon, kolla på skivorna och välj en som vi sjunger väldigt vackert. Jag skulle ju kunna ta... Det är just de här tre plattorna som inte kan så bra. Men då finns det nog jävla. Vi ska nog leta upp något. Ska det vara sorgligt eller ska det vara lite gladare? Skulle ju kunna ta Cowboy. Vi har den här dagboken, brukar vi köra ganska mycket live. Cowboy skulle vi kunna ta, för den är väl helt Cowboy. Och Erik, du får liksom lyssna på ljudet ifall det funkar. Ja. Ja. Kan han? Ja, jag vet inte. Du får reservation för lite fel. Den börjar med lite refräng. Okej. Du med? En sol är blom, en ensam cowboy. Hey.
en massa fina ord, jag uppfattar dem knappt när jag står där i hörnet och bara tuggar. Vad är vitsen med att kunna skjuta snabbt när man bara tävlar mot sin egen skugga? Jag måste tvivla för att inte vara tokig, måste försöka för att inte sitta fast. Låter paletten med min färg bli väldigt brokig när livet om mitt tvära kast. Som att lägga alla ägg i någon annans korg, i någon annans korg. Som att låsa portarna till sin egen borg, i sin egen sorg. En solnedgång, en ensam cowboy. En solnedgång, en ensam cowboy. Ibland oavsett hur snabbt jag än drar är skuggan för snabb och jag står där förvånad. Svårt att veta är det mig eller jag som lever här på tid jag har lånat. Som att lägga alla ägg i någon annans korg, i någon annans korg. Som att låsa portarna i sin egen borg, i sin egen sorg. Solen kom, en ensam cowboy. En solen kom, en ensam cowboy. Solen kom, en ensam cowboy. En solen kom, en ensam cowboy. Som vill höra hela versionen får komma till Nyköping. Jag känner på att spåra ur det, så jag måste avsluta låten. Det är vers, den bästa versen kommer ju sist, men när vi, man kan få lyssna på skivan. Ja. Det var en teaser. Ja. En ganska lång teaser. Men. Ja. Mm. Ja. Ja, nej men... Ja. Fantastiskt. Nej, mållös. Ja. Next question. Fire on. Ja. Men live då, alltså på scen, nu, ny trummis, hur har det varit? Jag tycker det har varit helt fantastiskt kul. Jag har skoj nästan hela tiden faktiskt. Det är så här, första gången, vad var första giget vi gjorde med dig? Vart var det? Var det Linköping? Jag tror det var Linköping. Och då var man så lite, vände sig om och tänkte att man ska hjälpa Tommy lite med lite. Och så efter ett tag så bara, nej, jag behöver inte göra det. Han, spelar han fel så löser han det på något sätt. För han så otroligt flexibel den här karen. Ja, jag såg ju faktiskt i Torshälla i våras. Ja. Och jag måste ju säga att det svängde ju fantastiskt bra. Alltså, Karte har ju alltid haft den... kanske inte Martin första trummisen, han var bra på sitt sätt, men sen Leffe började i Karate har alltid haft bra trummisar. Ingen nämnd, ingen glömd, men det har alltid varit så tryggt och man vet att det funkar. Och Tommy är ingen undantag. Och så behöver vi inte värdera någon utav, men du kändes hemma på en gång. Det kändes det... bara, fan vad skönt. Theo kändes hemma och nu kändes Tommy hemma. Liksom. Det var... Tommy, det visade sig att han kunde låta några kanske lite bättre än oss till och med. Och så här, hörni grabbar, nu kör det, är lite, det ska vara så här istället. Han fick styra oss lite där. Ja, just det. Han har läst på alltså. Ja, han kan ju allt. Han kan ju allt. Nej, vi hade ju sagt lyssna på Svett, sa jag väl. Ja, ja. Precis. Liveplattan från Trondheim. Så. Mm. Och det blir, låtarna ändras ju lite live så att man hittar på något så här... någon synkop som kommer bara till och sen ja, kanske inte alla spelar likadant också, men upptäcker att du gör ju inte sådär som jag gör. Vi gör en del räddningar ibland, ja. som är ganska sköna. Det var en sån grej när man spelar live och man märker att nu är det något där, så gör man någon grej och så märker man att fan, vi klarar det här. Och då brukar det komma så här skönt leende på hela bandet bara. Grejer här också. Så att det finns en gummiband som gör att det dras ihop igen. Och, ja, okay. Så
Sen har vi haft en del magiska spelningar och det har ju varit roliga spelningar när pandemin var slut och det kommer igång och folk vill gå ut och gå på konserter. Vi har ju spelat på den här close-up-båten som är alltid magisk att spela på. Vi har varit på Norge-turné och så vi har ju hunnit med. Jag tror Tommy har spelat redan en kanske 16 spelningar och sånt där med oss. Ja, så det. Mm. Man räknar de akustiska också. Ja. Mm. Men Tommy, kommer du ihåg första, hur kändes det liksom första spelningen du gjorde med dem? Jag trodde jag skulle vara mer nervös, men jag var inte så nervös faktiskt. Det var bra. Jag tyckte det var det var ju mycket roligare när det släpper ju på en gång när man kommer upp. Så var det ju bara jätteskoj liksom. Mm. Så nej, jag var inte nervös så liksom. Mer spänd. Nu kommer jag ihåg bara efter vi hade spelat. Men det finns inga bilder. Jag måste ha bilder. Ja, jag vet inte vad det var här. Nej, precis. Så man gick ut och frågade. Är det någon som har bilder med Spiderman? Kommer få bilder. Åh, titta här. Jag vill ju se liksom, resultatet. Det är bra att ha om man ska ha fått sparken direkt. Ja, men exakt. Ja. Har jag bevis på det. Det finns ett rörlig bild. Ja, precis. På YouTube och allt vad det är. Så det finns ju riktiga bilder. Ja, det är inte bara liksom inklippt Tommy där bak. Vad andra heter många spelningar eller? Linköping, Hedemora. Ja. Det stämmer. Mm. Och Hedemora var ju magiskt. Ja, det var ju riktigt, riktigt skoj var det. Nu har jag en tröja här. Ja. Det är för att jag ska visa upp att vi har den här som tröja också. Ja, det är lite speciellt för vi håller på att rea ut de här som jag har några få storlekar på. Vad kostar den? Så de kostar 80 kronor styck. Ja. 80. Men då finns inte alla storlekar så då får ni antingen banta eller sy om dem eller helt enkelt köpa en liten för liten tröja och spänna er i och leka att ni är Hulken. Det kan man göra. Om man köper extra small och är extra large i storlek. Eller så kan man tänka tvärtom att man har dem som tält. Ja. Ja, det här. Vindskydd. Det här är en bild från just den här båten som jag spelat. Då får man vara stolt över någon bild så är jag väldigt stolt över just den här talen. Mm. Jag tänkte, ni spelar ju lite, alltså Karate 77 är ju ett flexibelt band. Alltså ni spelar som duo och trio och inte allt vad ni spelar som. Vad liksom tillför det i Att vi är ute och spelar med Karate 77 Lite, det har väl två bakgrunder. Dels under pandemin så till slut blev man ju bara, jag måste ut och få spela. Och sen pratade jag med dig och så gjorde vi en streaming och så funkade det rätt bra med på två sådär. Och sen hade vi fått några frågor och jag tackade konstant nej till alla giggen under tidiga delen av pandemin. För jag tyckte man fan var ute och spela utan band. Jag gjorde det efter solplattan och det funkar liksom, men det kändes bara allting var rätt tråkigt och trist. Det är lätt att glömma bort det nu när man får spela igen, att det var man satt jävligt instängt mellanåt sådär. Och så gjorde vi den här duospelen, så hade vi fått några frågor att åka till Åland till exempel. Men och sen är det så att det är väl så att alla i bandet kanske inte vill spela lika mycket live också. Janne vill spela live men inte lika mycket som mig och Mongo. Och då funkar det här bra. Och det gör annat i livet också. Ja, man ser man inte 21 längre. Det har varit 21 längre på. Ja. Nej, men och så länge det görs liksom i någon slags respekt till alla så att inte vi börjar plocka massa spelningar. Jag och Mongo bara för att och, så ni vet ju alltid om eller du vet alltid om att vi ska ut och spela. Och sen var det så att vi fick, det var faktiskt den spel vi gjorde i helgen. Så ringde jag och frågade, ja men när spelar vi? Ja, ni ska spela sist. Och då spelade vi efter Johan Johansson, Sanna Karlstedt, Stiko Per Larsson och Roger Karlsson. Jag tyckte bara, fan det här kommer att vara skittråkigt att spela sist. Och göra en någorlunda samma grej som dem. Så då frågade vi Tommy för att vi åka med. Och då kommer Tommy åka med på en del andra Karate 77 Lite-spelningar nu i höst. Är det så att Janne har vägarna förbi så får vi med uppträda? Jag ringer. Mm. Vi ska ju bland annat spela på gitarrbutiken Twang i Stockholm. Herregud. Lite av en sjuka då. Där har jag lirat redan. Nej, det var inte. Jag har tittat på min dotter och spelade.
Det kan väl vara så att du kommer och kollar på oss. Så kanske det kanske jag gör, ja. Om jag får komma in gratis. Skriv upp på gästlistan. Ja, det blir bra. Ja, men så är det. Så att, sen är det så att för vi gjorde ju då, vi har gjort akustiska speldel med fullsättning också. Och så fick vi en fråga från Trondheim ifall vi ville dubbelgig där uppe på samma ställe, men ena spelningen skulle vara avskalad och den andra skulle vara rockig. Och den spelningen har ju hängt i luften i 2 år. Den har varit utsåld, den ena spelningen, eller var utsåld den ena spelningen i 2 år, den andra spelningen var nästan utsåld. Och så blev den av då. Och den, jag tycker att det var väldigt skoj att nästan samma publik uppskattade låtarna lika mycket båda kvällar. Och var några som sa innan att akustiskt, det kommer inte att funka. Men bland annat våra goda vän som bokade oss, han bara, men ni måste avsluta elektriskt, folk kommer vilja ha det. Så efteråt, som vi spelade dagen efter, så kan inte börja akustiskt idag också. Det gjorde vi inte, men Ronny som är en väldigt god vän och hjälper oss att fixa spela ner i Norge, var lite skeptisk att vi skulle spela akustiskt en hel del år. Men som sagt, det är båda formerna funkar bra i det här bandet tycker jag. Det som är roligt också akustiskt, då kommer texterna fram på ett annat sätt. Det är betydelsefulla på ett helt annat sätt. För det blir en annan koncentrerad lyssning än annars. Det blir lite mer röj annars. Mm. Och det är bra texter. Per är geni när det är texter. Men du får stå för dig. Mm. Ah. Ja, jag kan nästan intyga det. Så nu har vi smickrat sångaren en massa. Nej men. Jag vet inte vad jag ska säga nu. Är det varmt här inne? Nej men faktum är, men det ställer ju högre krav på mig, för jag får ju inte köra lika mycket körbörjar som jag kanske gör i normala fall. Man får liksom inte, det går inte att göra lite låtsas engelska emellanåt. Men jag måste ändå ta den här micken och berätta en väldigt kort anekdot. För att jag och Per körde på ett ställe i somras, där var bara han och jag. Och han kommer inte ihåg sina texter. Och han står på scen och googlar sina egna texter. Så var det. Det finns ju en förstory. Det var att vi hade spelat alla inrepade låtar och publiken ville höra mer. Och då bara, vad ska vi spela för låt? Vi spela världsamheter. Hur började den då? Ingen aning, säger man. Och ja, det var helt blankt i huvudet på mig. Det var dagen efter skolavslutningen. Mm. Så vi hade jobbat väldigt hårt båda två. Jag jobbar i skolan och Stefan också. Och jag var helt blank. Och så för publiken, man, kan ni texten? Bara, ingen kunde texten. Ja, då får ni skälla er själv. Då måste jag googla. Så då googlar jag. Men då blev det en grej. Så just det var inte något större problem faktiskt. Nej. Och då sa vi också, ni får skylla er själva ifall ni vill höra mer. Vi var verkligen inte repat det här. Så. Jag såg ju Fredrik Wadling för många år sedan. Då hade han med sig en plastkasse med alla sina texter i pärmar. Mm. Och så sa han bara att ni vill ju inte se en lallad idiot på scen. Sa han, och så lastade han upp dem där på en bänk. Så satt han och bläddrade. Ja. Kjell Höglund, medan han var aktiv, han hade alltid sitt texthäfte med sig, och han körde en stor stark körande på enda spelning, och den är inte jättekomplicerad texten, men den finns ändå ackorden och texten är ett häfte som klarar av. Mm. Men han är inte sämre för den. Nej. Vill du spela mer? Nej. Ja, det är... Jag kan inte ha Stairway to Heaven. Ja, men ska vi ta en låt till, så ja, det tycker jag. Det skulle kunna vara den här dagbok, eller? Jag kan, ja, fast är inte den lite svår att spela. Då är det kanske ballar att spela Rygg mot rygg eller Cikadorna anfaller. Eller det fanns det ingen kanske som hette så. Nej, den hittar inte jag här faktiskt. Nej. Tanken på kammaren som man kunde spela. Ja, det tar vi. Den som börjar med lite. Jag kan tänka sig att det här är då en kammare, och nu ska vi ha en massa tankar här. Ja, det är det där, va? Ja. Kan jag den? Okej, okay, vi kan prova. Ja. Med reservation för hågkomningsbrist. Okej. Okay. Den börjar direkt, va? Ja. 2, 3, 3. När vi vänder på stenen, var det hål överallt? Varför rätta till felen?
Temperaturen har sjunkit, ja det börjar bli kallt. För någon fick ingen medans andra fick allt. Och valet liknar mest något slags lopp. När skilvret i skeden har byts ut mot guld. Och andra barn, ja de föds in i skuld. Och marknaden ger inte mycket till hopp. Snart in med en kommentar. Ja, nej. Jag hade mig. jag hade den på gång. Det var därför den är så jävla bra. Jag kan säga, men jag sa inget. Nej, man blir ju nästan tårögd här av stämsång och allt. Det är ju fantastiskt. Så vi har repat på det här. Ja. Tänker blicka både inåt och framåt. Musik, betyder det samma sak för er idag? Då får du börja, för du älst. Om det betyder samma sak nu, ja, eller? Musiken i livet, liksom, så här, vad har den för betydelse för dig idag? Mm. Om du jämför med hur det var förr. Alltså, det är jättetråkigt, men nu, jag tror att det är väldigt olika för oss här. Jag till exempel lyssnar aldrig på musik. Jag lyssnar inte på musik, men däremot så... själva skapandet är samma sak. Det ger mig jättemycket. Och så fort jag sitter och tycker jag kommer på någonting, då tycker jag det är det bästa jag har gjort. Alltid. Oh, det här är det bästa! Och sen visar det sig att det var kanske inte så bra. Men så, den känslan finns alltid där. Men mitt lyssnande har i alla fall jag lagt ner mycket. Så jag lyssnade så här lite då och då. Och då lyssnar jag aktivt när jag lyssnar, men inte så ofta. Skapandet är jätteviktigt. Jag tror att jag och Stefan är ungefär samma. Vi har ett gäng låtar inspelade på våra telefoner idag. Och
Vi ligger säkert 1,5 platta klar redan ifall vi tar ihop våra telefoner. Sen jag tror jag kanske lyssnar lite mer på musik, och det går i perioder, och framförallt så blir man liksom så där. Spotify gör ju att man kan sitta och det blir som att ha liksom en punkfest för sig själv emellanåt. Och den refrängen, bara, det här är världens bästa låt, och så kommer man vidare till något annat band och så lyssnar man. Och det blir väldigt mycket nostalgi, men det blir en del nya grejer i alla fall. Och jag tycker att det kommer en del nytt svensk som är väldigt bra just nu. Så. Men musik har en väldigt stor roll. Sen när man håller på ute och spelar så här, man kommer hem, det är ju inte musik man sätter på det. Alltså, eller så sätter man på det. Nu händer det kanske inte så ofta just i, för vi åker hem väldigt sällan direkt efter gig, men förut så satte vi på rätt mycket klassisk musik och bara lät det gå i bussen bara för att varva ner i öronen. Alltså. Mm. Finska, vet han, Sibelius. Ja. Det går fan inte att lyssna på. Nej. Det har jag prövat. Men vi satte på all klassisk musik samtidigt och det var jättekonstigt. Det var Tchaikovsky och det var Brahms och det var liksom bara, oj, oj, oj. Kacka för ni. Jajamän. Ja. Nej, men jag lyssnar inte heller så mycket på musik så där. Jag är inte. För mig är det nog mer spelandet som är liksom det viktiga. Så som jag behöver mest liksom, tror jag. Det är väl jag har saknat mycket under pandemin liksom. Spelade rätt mycket innan pandemin. Så det är nog det. Spelandet, repa. Alltid skoj liksom. Det är det. Ja, då får jag gå emot där, för att jag lyssnar extremt mycket på musik. Alltså. Jag har någon sorts kampanj haft några år här nu att jag måste lyssna ikapp massa skivor som jag har missat. Det finns många band så här, som har gått förbi liksom, som alltid har funnits där, som alla andra har lyssnat på. Det kan vara vad som helst. Det kan vara hårdrock, eller det kan vara punk eller pop eller vad fan som helst. Jag bara, shit, det här har jag aldrig lyssnat på. Jag ska ta exempel bara. Kommer jag inte på något bara för det? Nej, men han har jag lyssnat jättemycket på. Du lyssnar på varje platta. Ja, jo, jag har gått igenom alla. Jag gick till jobbet här. Det tar en halvtimme för mig att gå. Perfekt, det var en Beatles-platta på vägen till jobbet, en Beatles-platta på vägen. Så gick jag igenom allihopa. Och så var det lite andra plattor och grejer. Så upptäcker faktiskt Beatles på nytt och hur helt fantastiska de är alltså. Eller vad? Alltså det finns inte mycket dåligt. Faktiskt. Sen har jag lyssnat på en del hårdrock-grejer som jag missat. Judas Priest. Ja, British Steel-plattan har man väl hört någon gång. Eller den har jag faktiskt med. Men sen allt annat. Nej, tidiga Judas Priest, det var ju helt fantastiskt. Så, varför har jag inte lyssnat på det här? Och sen har jag också en sjuk hjärna som jag plockar ut låtarna samtidigt som jag hör dem. Jag ser de här ackorden som de spelar i någon sorts bildanalys. Så att det räcker att höra en låt en gång, kanske två. Sen sitter den där. Det är märkligt, jag vet inte, men jag har någon konstig hjärna. Som, provar du med någon karta-låt? Nej. Nej, faktum är att kartalåtarna var lite speciella, för de var svårmålade. När Per frågade mig om jag ville åka med på den här turnén, så var det väl en 20-25 låtar. Bara lyssna på de här låtarna. Och bara, det tog tid innan jag fick in dem i huvudet, kan jag säga. För de var lite likadana, fast han har en förmåga att skriva låtar på ett lite annorlunda sätt faktiskt. Så att, men då vet jag, då cyklar jag till jobbet och jag lyssnar på karta dit, karta hem, karta dit, karta hem. I ett par veckor faktiskt. Men till slut så tror jag satte dem i ryggmärgen. Och det har man ju nytta av. Men de var faktiskt lite svåra att få in. Det är kanske för att allt annan radio, all annan musik är kanske lite för enkel, jag vet inte. Men så är jag i alla fall. Jag tycker också om att skapa, men jag har lite svårt att knyta ihop säcken. Jag kommer oftast med lite idéer och något riff här kanske, men... hela låtar har jag svårt att få ur mig. Jag har skrivit kanske 10 hela låtar i mitt liv. Det är inte så många band som har 2 genier i samma band. Ett textgeni och ett musikaliskt geni. Så får vi försöka limma ihop det där till något. Ja, bra, jag vet inte.
Nej, men, och det är ju det som gör ett band, att alla de här delarna, att vi har olika inställningar och liksom. Och vi väntar ju och ser vad Tommy kommer att medföra i låtskrivandet när vi kanske börjar skriva lite nytt material. Ja, det var min nästa fråga. Det var ju ändå bara ett tag sedan ni skrev de här låtarna. Har ni börjat med någonting annat och nytt? Det finns en hel del grunder i en del demos som jag spelar, en del demos som Stefan har spelat in. Jag tror Tommy har en del låtar som ligger. Janne då, att han ska skriva en låt till nästa platta. Vi får se ifall det blir så. Svinbra. Vi har lite projekt på gång. Och Pers hemliga projekt som jag kan avslöja här, det är den här dekalogen. Vi ska köra en skiva om året i 10 år. Och så är det... Och nu, det är nu du ska bli en box. Man hör på Stefan, han går upp i nasalläget, att det inte riktigt är sant allt han säger. Men så det är inte sant. Nej. Jag tror men, känner att du har tänkt på det lite. Ja. Nej, mer spela en film ut på turné, men det kan vi ta någon annan gång istället. Nej, men och det blir, och det är det som är... Det är det som gör att ett band blir ett band på något sätt, att man har olika ingångar. För skulle alla exakt samma ingång, ja, men då gjorde vi samma låtar liksom, och då kunde vi, då blir det ju status liksom. Okej, vi har en bra låt och så gör vi igen liksom, och det, så kan man ju leva. Det finns jättemånga band. Motorhead är också ett bra exempel på dem, när de gjorde sådana där blues 12:orna som de gör, och de gör dem väldigt rockiga, då blir det skitbra. Ramones är ett annat band som gör bra musik hela sitt liv, låter väldigt lika, det är 3 ackord och så vidare. Men Karta blir inte det på samma sätt, utan det finns en annan horisont varje gång vi tänker eller vi börjar jobba med det. Sen kanske det låter mer lika än man vill att det ska göra, så att, men vi har spelat in plattor på så många olika konstiga sätt, och på något sätt så låter Karta på slutet. Mm. Å andra sidan så läste jag precis en forskning om musik igår, det var i DN, och då stod det att vill man ha många hittar, då ska man inte variera sig. Nej. Det var ju det de kom fram till. Så det blir inte så många, mycket mer än Lilla Björn och Tiger i det här bandet. Jag har inte läst det lite 40 år sedan. Apropå det, 40 år. Ja. Nästa år, ja, så fyller ju Karate 77, ja, bandet 40 år. Och det andra bandet också. Köttgrottorna. Det också, alltså, Köttgrottorna är ju lite äldre än Karate 77 år. Men det rör sig kanske bara om ett halvår. Ja. Det är nästan lika konflikt här som shiiter och sunnier. Så att jag tror nästan. Ja. Jo. Ja, men det här vi är... ensam att Köttgrottorna var före, men det är ju frågan hur lång tid. Vi kan ta det i en särskild podd kanske, om hur det ligger till. Jag tänker, jag var på 10-årsjubileumsspelningen 93 och tänkte liksom på något sätt att jävlar vilket gammalt band. Undrar hur länge de tänker hålla på. Det lustiga var att vi tänkte det också. Ja. För att vi hade man sagt, Rolling Stones hade hållit på när vi började 83, då hade de hållit på när Billows och 60... Och 25 år kanske. Ja, 20 i alla fall. Mm. Typ. Och sen fyllde vi 20, och då hade vi hållit på lika länge som Rolling Stones, men då fyllde de 40 samtidigt. Men, och nu fyller vi 40, och det är ju jättelång tid. Jag måste säga en rolig sak, för jag, apropå det, när vi var ute på den här turnén vi hade den allra första tillsammans, Köttgrottorna och Karta, då var kanske Per, han var ju under 30 i alla fall. Och då brukade vi fira honom från scen och sjöng Jag må leva, för att han fyllde 30 år. Och han tyckte det var jättejobbigt, för det var ju... Ja, och då, det tyckte vi var väldigt gammalt då. Så. Mm. Det fanns ju 2 sidor på det myntet också, för jag fick ju väldigt mycket öl sen efteråt. Det var ju väldigt ekonomiskt, var det en saga. Men det var inte skitskoj att fylla år varje dag. Nej. Men faktum är att då, båda banden fyller oss samtidigt. Och det är egentligen bara... en medlem som inte är med här, ifall vi ska då ta Köttgrottorna. Och då är idén att vi ska göra en turné tillsammans igen. Mm. Ja, det är då Happy Trummisen i Köttgrottorna. Så att, vi är ju nästan samlade allihopa, och han är ju här självsnitt på något sätt ändå. Så.
Och då finns det en grundidé. Får vi se vad det blir. Men grundidén är att vi inte ska göra två spelningar, kött och en karta-spelning, utan vi ska göra en spelning med alla människor på scen och göra karta-låtar och kött-grotter-låtar tillsammans. Mm. Så det kanske blir en och en halv timme till två timmar lång. Spännande. Ja. Mm. Och det börjar någon gång i mars nästa år. Och tanken är då att alla de här spelningarna ska bli lite mer happy. Så vi har pratat med lite andra band som ska dyka upp då, så att det blir kanske 3-4 band till som spelar. Vi har pratat med, förhoppningsvis får vi med, och det vet inte alla om än, men vi har pratat med Borgerlig Begravning att de ska öppna på många spelningar. Gärna alla, men vi får se om det funkar för dem. Och det är ju snyggt att ta in den yngre. Ja, det känns lite så att vi måste ha lite sparkar i arslet också och göra någonting, och sen är ju de jävligt bra. Mm. Ja, vi spelat med dem i Uppsala och det var ju roligt. Jag tyckte det var roligt att se dem. Jag som inte ens lyssnar på musik. Mm. Och sen blir det lite skoj, för jag har jobbat med en av papperna i ett annat band, för det är ju Tompis Grabb som spelar liksom, från Big Fish. Så att det blir skoj liksom. Och de har sagt, det låter ju jätteskoj, och vi ska spela i Sundsvall i oktober med dem, och då ska vi se hur många spelare det blir. Sen har jag tänkt att det kanske dyker upp andra hjältar från förr på några spelare. Mm. Men det som är satt nu, som jag vet, nu kanske Jake lyssnar så han kanske skriver in exakt hur nya planer har lagt upp, men det är Stockholms gig satt på Terminalen. Det är ett gig i Göteborg på Musikens hus. Det är ett gig i Malmö på plan B. Och det är ett gig i Norrköping på, heter det Dynamo? Ja, jag vet inte vad det stället heter, men det är ett Norrköpings gig. De är spikade, de fyra. Och sen diskuteras det med andra ställen också. Så. Mm. Sen kanske blir en 8-10 spel i den här konstellationen. Det är jättekul, samtidigt som man tänker 40 år. Någon borde ha skjutit oss för länge sedan. Är det rimligt för ett punkband liksom hålla på så länge? Det där, ifall vi återknippar till då Rolling Stones när de fick samma fråga. Och då var det så här, har det med genre att göra att man ställer sådana frågor? Keith Richards sa, hade jag varit färgad och spelat blues, då hade du aldrig ställt den här frågan till mig. Så sa han bara, men låt oss se hur gammal rocken kan bli då. Ja. Och det blev lite samma för oss. Vi bad inte om att stå på scen när vi var 17. Och jag tänker inte be om det när jag är 57. Liksom. Det finns något vackert att vi bara, ja men vi gör det. Så får vi folk tycka. De tycker ändå en massa saker. Gör man saker tycker folk. Gör man inte saker tycker folk. Och lever man allt för mycket vad folk tycker, då kommer man inte göra någonting, tror jag. Så är det bara så att det är inte för er, Karate 77 som 40 år är problemet, utan det är för oss som har lyssnat på Karate 77 som inser att helvete. Men samtidigt så är det ju inte så att skulle vi stiga av och inte göra spel, då skulle inte automatiskt yngre punkband få komma upp på större scener, utan man, på något sätt så måste vi liksom spela sig dit på den vänster. Och det är inte vi som står i vägen för band. Nej. Att utvecklas och göra det. Förhoppningsvis så sporrar vi mer band än vi står i vägen för i alla fall. Så ser jag det. För det är inte så att ifall Karta slutar, det är som nu Asta slutar spela, vi får inte, det är inte så att alla band automatiskt i punkgenren får mera spelningar för Asta inte kan spela just nu. Så här. Snarare genererade ju Asta mer spelningar hos mindre band när de var ute och spelade. Så, att. Mm. Så är tanken i alla fall, och så hoppas vi att det kommer hända lite mer saker sådär. Man be om en låt till. Det får man göra. Kolla i skatten. Under tiden kan skicka en hälsning från YouTube där kontot kompledigt frågar, vad är det för fel på status? Eller? Det är ingen som sagt, det var precis det jag sa, det är ingen fel på dem, men de hittade en låt som har spelat. Nej, det stämmer inte. Ja, men jag kan status innan och utan. Förlåt dig. Jag vet att det är känsligt, för att Stefan stod när de ställde in på sin Hultsfredsspelning, och så stod Stefan Johansson som hade bördes med det och sa, det här är det bästa som har hänt och du håller på stå. Nej. Det gjorde han visst. Det kan... Jag sa jag inte. Jag ska ta ett snack med honom. Kamel. Rygg mot rygg borde vi kunna greja. Ja. Åh, det är en massa konstiga riffer.
Ja, vem har skrivit dem då? Jag vet inte. Det är ju en rätt känslig... En rätt känslig låt, den handlar ju... Det är en hyllningslåt till... Det var en gamla trummis, Leif Ekring, som tog sitt liv här för ett par år sedan. Så att... Jag stod kvar i mitten utav allt. Just där och då stod världen väldigt stilla. Ska jag ta ut den först? I mitten utav allt. Just där och... Nej. F. Väldigt stilla. Plötsligt hade allting blivit kallt. Det hade gått så illa i det lilla. När alla skuggorna blev längre, allting tappar sin kontur. Aldrig glömma bort att vi stod rygg mot rygg. Vi vände allt upp och ner. Rygg mot rygg. Vi vände allt upp och ner. Rygg mot rygg. Vi vände allt upp och ner. Fyllde fälten med en helt annan färg. Som ett finger till dem som kunde allt. Började även vi att bestiga berg. När alla skuggorna blev längre, allting tappade sin kontur. Kommer aldrig glömma bort att vi stod rygg mot rygg. Vi vände allt upp och ner. Rygg mot rygg, vi vände allt upp och ner. Rygg mot rygg, vi vände allt upp och ner. Och vi skrek för att vi skulle förstå att det vi gjorde där, det var på riktigt. Fast inte längre något nu och då. Inte läge att göra något försiktigt. Alla skuggorna blev längre, allting tappas sin kontur. Kommer aldrig glömma bort att vi stod rygg mot rygg. Vi vände allt upp och ner. Rygg mot rygg. Vi vände allt upp och ner. Rygg mot rygg. Vi vände allt upp och ner. Rygg mot rygg. Vi vände allt upp och ner. We're faster than. We're faster than. We're faster than. We're faster than. För vi stod rygg mot rygg. Vi vände allt upp och ner. Rygg mot rygg. Vi vände allt upp och ner. Rygg mot rygg. Vi vände allt upp och ner. Svårt att hitta den här tonen. Ja. Tänker väl kanske att vi börjar närma oss. Ja, ja. Slutet det, på det här. Det är nog, känns det nog rätt bra. Ja. Ja. Tacka så jättemycket. Ja. För vi ska tacka också att du vill komma hit. Och... Ja, tack. Så får vi se då. Då ska jag lycka till med försäljning av boxar och ja, spelningar och allt vad ni ska göra. Och sen så ja, tänker jag ju absolut komma och se er på 40-årssvängen. Alltså. Mm, ja, jag tror att det kan bli skoj. Och på lördag så spelar vi Nyköping. Ja, och det och tror vad jag... bidde det då? Och då tror jag inte att det finns jättemånga platser kvar faktiskt. Och det är vi och 23 till ja, och Dick Lundberg och Solidariteten tror jag de heter. Ska vi släppa någon skiva på golvet då?
Det blir väl någonting sånt. Men det finns boxar att köpa på spelningen och vill ni vara säkra. Vi gör så här, vi tar med standardboxen, kommer vi ha några med. Men vill ni ha någon specialboxar, färg, bara en skiva med, så tar ni och lägger en beställning via postorden och skriver det. Och det är www.bördes.se kan man gå in på. Och där har ni alla priser på vad boxarna kostar. Och det vi har nu, ska vi säga, att CD:n har inte kommit. Den landar nästa vecka i slutet på den. Så att det är vinylen finns det. Ja. Och sen spelar vårt kompisband 23 till också. Och det ska bli kul att träffa dem för oss. Mm. Och det är så vi jobbar, att vi jobbar i ett stereo. Ja. Det säger jag två gånger för säkert. Ja. Vad har du sagt redan? Jag lyssnar inte på de andra. Jag lyssnar bara på mig själv. Mm. Jag ska anteckna. Tom, har du antecknat? Jag har antecknat. Ja, bra. Hej då allihopa! Hej då! Hej då! Tack ska du ha!